För det första så visste familjen inte förrän det här hände hur säkerheten såg ut för Sadia Catalán och de andra experterna som arbetar på uppdrag av FNs säkerhetsråd. De skickades ut utan extra resurser, utan säkerhetspersonal som skulle garantera deras säkerhet. De fick göra egna säkerhetsbedömningar. Och det här var en region som är utsatt för enormt våld just nu från både regimens sida och från de olika milisgrupperna som finns i regionen. Alltså, läget har förvärrats radikalt på senare tid. Och trots detta så färdade Sadia Catalán tillsammans med Michael Sharp helt själva utan någon form av säkerhetsutrustning. Så väldigt många frågor har väckts efter detta hos familjen, och de undrar vad har FN gjort för att säkerställa att säkerheten håller en nivå? Vem har haft ansvaret för säkerhetsförberedelserna? Vad hände de här dagarna när man sökte efter Sadia Catalán, hennes amerikanska kollega och den tolk som har försvunnit tillsammans med dem? Vilka åtgärder sattes in på plats? För de har fått uppgifter, familjen, om att det tog flera dagar innan de verkligen började söka. Och det är väldigt många frågetecken, men hittills inga svar från FN. Och familjen kräver och vädjar till FN att komma med besked, men också att man inte ska släppa det här, att man ska utreda vilka som bär ansvaret för att de här FN-experterna har mördats på uppdrag. Men nu har du pratat med Sadias lilla syster och mamma. Vad har de då för förhoppningar på att FN ska, så att säga, leverera och komma med svar på de många frågor som familjen vill ha svar på? Just nu inte mycket förhoppningar på FN. Utifrån situationen så har man för tillfället kanske inte den största tilltron. Men man hoppas att svenska regeringen ska ligga på, att amerikanska myndigheter ska ligga på och från olika håll sätta tryck på Kongos regering, men också på FN, att inte släppa taget om utredningen utan att sätta press på kongolesiska myndigheter. Men alltså, man vill definitivt ha en oberoende utredning som arbetar för att ta fram vad som hände, för man litar inte på Kongos regering att de kommer att göra detta, eftersom det finns uppgifter som säger att det kan vara grupper som är allierade med regimen som kan ligga bakom. Det är väldigt många spekulationer, mycket frågor, och därför blir det desto viktigare att ha en oberoende utredning som tar reda på vad som hände och ställer de skyldiga inför rättvisa.